Hej och välkommen till Tänk. I förra avsnittet pratade vi kort om ateism och jag avslutade med att säga att de flesta ateisterna i Sverige är så kallade svaga ateister. Idag ska vi beröra lite olika former och kanske de vanligaste formerna av ateism. Det finns dels en praktisk gren till ateism som berör beteendet, men det finns även en teoretisk gren till ateism som berör idéerna. Och den teoretiska sidan påverkar den praktiska. Med andra ord, idéer påverkar beteenden. Till idéerna finns två positioner. 1. Svag ateism, det vill säga brist på tro på Gud. Helt enkelt att man saknar bevis för att kunna komma fram till slutsatsen om att Gud finns. 2. Stark ateism. Starka ateister tror att Gud inte existerar. Här har man tagit en fast och säker ståndpunkt om att Gud inte finns. Man kan säga så här, och det kan låta väldigt likt, men koncentrera dig. Den svaga ateisten tror inte att Gud finns, medan den starka ateisten tror att Gud inte finns. Den svaga ateisten behöver inte bevisa sin brist på tro, medan den starka ateisten genom sitt uttalande kan krävas på bevis eftersom han kommit fram till slutsatsen att Gud inte finns. När det kommer till den praktiska, beteendemässiga delen så är de också två. 1. Det apateistiska beteendet. Personen i fråga bryr sig inte direkt om Gud existerar. Man är apatisk i inställningen. Blir en person som har ett apateistiskt beteende tillfrågad om Gud så kan ett typiskt svar vara att det inte spelar någon roll om Gud existerar. Jag ska leva mitt liv hur jag vill. 2. Det icke-religiösa beteendet. Icke-religiösa behöver inte nödvändigtvis förneka att Gud existerar. Många kanske till och med tror på hans existens. Det som präglar icke-religiösa är att de inte bryr sig om vad Gud vill. Det finns en skillnad här även i beteendet. Den apateistiska är likgiltig inför om Gud existerar eller inte, medan den icke-religiösa inte bryr sig om vad Gud faktiskt vill. Den icke-religiösa kan vara en person som erkänner en Gud, exempelvis en deist eller till exempel en muslim som struntar i att be eller rent allmänt lever sitt liv som en ateist. I nästa avsnitt kommer vi kort gå igenom 5 framträdande attityder bland ateister. Vi ses då.